Om ni bara visste hur många låtar Py har skrivit som ni inte visste att hon hade skrivit. Oj, oj, oj. Några utav dem ska hon avslöja nu. Plats på scen igen för Py Bäckman. Resa var mot solen, långt bortom allt slutna rum, där allting är oändligt och alla gränser har för evigt suddats ut. Jag ville se mirakel och höra ord som föder liv, bli buren av en styrka som bara växer när jag anat mitt motiv. Thank you.
Tack snälla. Tack. Mina damer och herrar.